fortsättningen på den gamle fiskaren. Tvåa. Den gamle fiskemannen har nu varit ute på havet i flera dygn utan någon fångst. Det tyckte han konstigt. Han fruktade att något fruktansvärt hade inträffat. Vad fiskaren inte hade vågat tro på, det har hänt. Trots att han någonstans i sitt bakhuvud hade detta på känn. Det fanns ingen fisk längre. All världens fisk har dött ut. Och i de sura haven och sjöar, där finns det bara förgiftad korall och plankton kvar. Fiskarna hade ofta hört talas om andra fiskars öde. I andra länder runt om, där tsunamivågor förstört och dragits över land. Och hav och kontinenter och tagit livet av över 100 000 människor. Fiskaren trodde aldrig att han skulle bli påverkad av detta. Men andra fiskare hade talat om för honom att det regnade aska i Peru som skadade fisken. De berättade om underjordiska skalv i Atlanten. Men detta gällde ju inte honom. I folkmun har han hört om global uppvärmning. Om att Antarktis glaciärer de smälter. Och kom ozonskiktet som nästan helt försvunnit. Han, den gamle fiskaren, trodde inte att detta var möjligt. I Kina och Indien är det överbefolkat och utvecklar massvält i skrämmande rask takt. I de tropiska skogarna dör djur och växter ut och där finns inte längre det exotiska rika djurlivet längre. I Amerika, Kanada och Australien finns det så många skogsbränder att inom kort inte kommer att finnas någon skog eller djur kvar där längre. Och även massvis av människor dör inte enbart av bränder utan av stormar, tyfoner, jordbävningar och översvämningar. Ja, även stora landmassor förflyttas och skälver mot varandra eller glider ner i havet. I Tokyo är luften så förgiftad att alla måste bära munskydd för att inte kvävas. På fisketorget hemma i byn så har fiskaren hört konstiga saker som att en del städer, där är det ständigt dimma och genom händelser som Tjernobyl-katastrofen så bildas det en ny sorts människa. År som blivit allt för vardagligt dunkar i huvudet på fiskaren. År som torka, svält, epidemier och naturförändringar. Deprimerad, ledsen, utbränd och utan hopp seglar den gamle fiskaren tillbaka till sin hamn. Och i Sverige förekommer mindre översvämningar över hela landet och snöstormar mitt i sommaren. Molnen är inte vita längre, de är svarta. Albatrosserna och fiskmåsarna har för länge sedan lämnat fiskaren. Ensam med det döda havet och finns det ingen fisk, då vill inte fiskaren leva längre. Det fiskaren anländer till sin kaj, som är helvetets hamn, där det ligger döda fiskar och fåglar överallt. Han bryr sig inte om att ta med sig sjömanssäck, utan han tar bara med sig en kraftig tross och går ihop sjunken upp till sin bod. Väl inne så kastar han över trossen med en speciell gjord ögla över en av bodens bärande takbjälkar. Och han hänger sig i den sena kvällningen. Den gamle fiskaren finns inte längre. Han har gett sig ut på sin sista seglats. Seglats över det åttonde havet där alla fiskar, alla måsar, alla albatrosser finns samlade. Och på golvet under fiskaren som nu blivit till en dinglande staty, där ligger hans tre pipor. En sjöskum, en kalabash samt en durasaminjäv. Och på radion säger de att vi ska släcka ner några lampor för att rädda miljön.